Pia Dahlbom, du har tittat lite på det här anledningen till missnöjet i Trelleborgs kommun kring alla arvoden och så vidare. Kan du utveckla lite kring det? Mm. Före valet, för ett år sedan, så hade vi ett kommunalråd och ett oppositionsråd, båda heltidsanställda. Mm. Och två tidigare kommunalråd, både från Socialdemokraterna och Moderaterna, har intygat att det var fullständigt tillräckligt. Men nu, från 2023, så har vi 4 stycken kommunalråd och vi har 2 stycken oppositionsråd. Alla dessa är heltidsanställda och högavlönade. De är alltså 6 stycken istället för tidigare 2. Dessutom så har vi utökat antalet politiska sekreterare från 3,4 till 4 och höjt deras löner till 50 000. Hur har de här kostnaderna då dragit iväg? Kan du komma ner i bits and bytes på dem? Ja, de har ju dragit iväg, det kan man ju säga då. Och vi kan ju också säga att den här nya organisationen med alla nya tjänster, den har ju aldrig förklarats för oss medborgare så att vi förstår vad den är bra för. Så att många av oss tycker egentligen att det här är hittepåjobb. Om man då tittar på kostnaderna, då har vi kommunens egna siffror från första halvåret 2022 jämfört mot 2023 i år. Och då kan man ju se att det har ökat rätt ordentligt. Den totala kostnaden för politiken går från 17,4 till nästan 24 miljoner. Och det är en ökning med 6,5 miljoner kronor på ett halvår. Ett halvår? Mm. Och på helår så gör det då ungefär 13 miljoner. 13 miljoner. Jaha, vad ska man sätta det i relation till 13 miljoner kronor? Det är bara siffror så att säga. Men... Ja, men alltså, man kan väl tycka att 13 miljoner är ganska mycket pengar. Och det finns ju de som kunde säga kanske att ja, men 13 miljoner kronor, det är inte så mycket. Trelleborgs kommun omsätter ju flera miljarder. Mm. Men mot det så kan man ju tycka då att 13 miljoner så hade man kunnat lägga i verksamheten. Mm. Om man hade till exempel kunnat ha 17 lärare i grundskolan. Okej. Okay. Eller 21 undersköterskor på äldreboende och annat. Ja. Eller så hade man kanske kunnat ha en grundplåt till Ebbehallen. Eller Sjöormen. Eller någonting annat som skattebetalarna hade haft glädje och nytta av. Så vi pratar cirka 13 miljoner per år under mandatperioden. Ja. Så ser det ut med i alla fall baserat på första halvåret. Då är det över 50 miljoner. Det kan man säga, ja. Mm.